Konnichiwa, Reabloggen här. Idag så ska vi testa fyra olika japanska snacks. Och den första vi har är wasabi norimaki. Ja, det är alltså riskakor typ. Oj. Amanoya kabuki ache ichimiyagi. Redo. Och så har vi den här wasabi green mamme. Det är typ rostade ärtor doppade i wasabi typ. Då kör vi, känner jag. Yes. Vi börjar då med den här som var wasabi norimaki. De här riskakorna. Ja, vi tar varsin och så säger vi klara för det. Klara för det. Åh, det var wasabi runt. Ja, vad starka. Mm, det var wasabi. Om ni inte vet vad wasabi är, så är den här gröna starka typ så här. Det är som en tjock sås. Tänk er grädde fast hårdare. Som är grön som man har till sushi. Det är... Och den är så här jättestark. Mm, vanlig wasabi är jättestark. Det här var inte lika starkt, men kan man äta det här? Är det här sjögräs? Sjögräs är på riktigt det godaste som finns av japanska grädder förutom sushi. Jag tycker de här var jättegoda. Bara att de var... Ja, jag tyckte de var jättegoda, men om man skulle ta bort det starka så var de jättegoda. Jag gör en fyra. Ja, jag gör en fyra. Det skulle vara fem om det inte var så jättestarkt. Ja, men nu kör vi de här. Amanoya kabuki ache ichimiyagi. Mm. Han var så gott. Mm, jag tycker de var jättegoda. Det känns bara friterat typ. Mm. Den får en tre av mig. Ja, mig får den en fyra. Och nu kör vi de här. De här. Vad heter de? De här heter... Kukuta Carvinto. De luktar jätteäckligt. Nej. Inte gott. För sött. Det är typ soja blandat med socker. Nej, det var inte gott. Nej, det var inte så gott. Det här är en tvåa. Mm. Nej, jag är en etta. Alltså, soja är det värsta som finns förutom lakris. Nu tar vi de här sista. Det var typ de här ärtorna. Wasabi green mamma. Det är typ så här friterade ärtor doppade i wasabi. Inte friterade, rostade. Ja, okej, rostade i wasabi. De här är också ganska goda. De är också lite starka, men inte lika starka som de där. Nu ger de en trea. Jag ger dem också en trea. De hade inte lika god smak som de här, men de var fortfarande bra för att de inte var lika starka. Okej, om man ska sammanfatta allting tillsammans så gillade vi wasabi-grejerna mest. Ja, de var godast. De gillade vi mest. De andra två hade lite konstig smak. Den här var fortfarande god, men den där var liksom... Boy. Ja. Liksom den här hade konstig smak, men fortfarande god. Den här hade konstig smak, asäcklig. Den här hade stark smak, jättegod. Inte så stark smak, helt okej god. Konnichiwa! Konnichiwa, hejdå. Hur säger man hejdå på japanska? Det kommer jag inte ihåg.